Hej allesammans och välkomna till en ny video! Idag så ska vi testa allt ifrån P-Louise adventskalender. Och jag har inte gjort en video på P-Louise adventskalender som ni kanske vet. Däremot så öppnade jag hela den här kalendern live här på YouTube. Och det finns alltså sparad om ni går in på min profil och sen trycker på live. Så finns den sparad där om ni vill se allt innehåll i den här kalendern. Och anledningen till att jag inte gjorde det utan att jag öppnade dem live var helt enkelt för att tiden började rinna ut och jag känner mig jävligt färdig med adventskalendrar. Med det sagt så måste jag säga att jag är sjukt taggad på innehållet i den här. Jag kommer inte testa riktigt allting idag, men mycket utav dem. Och det är allt från ögonskuggor till hudvård till rouge, bronzer, highlighter, fransar, you name it, penslar. Alltså, I'm so excited. Så jag tänker helt enkelt att vi hoppar in i dagens video där vi testar P-Louise adventskalender 2023. Okej, jag tänker att jag ska börja med att återfukta mitt ansikte. Jag har inte gjort det idag så det blir perfectly nice. Jag har också precis färgat mitt hår. Jag har varit hos min frisör Alva och fixat burret. Så nu är det lite mörkare igen. Jag kände att det hade blivit lite ljust. Men det här är alltså P-Louise The Thicker The Butt. Nej gud, The Thicker The Fitter Ultra Rich Cream. Och det här är alltså en dagkräm. Eller en kräm helt enkelt. Och jag kommer bara, jag tar av allting som är på det här lilla locket. Och så ska vi se. Så jag börjar med att förbereda huden lite grann innan jag gör ögonskuggan först. Jag är lite täppt i näsan fortfarande, inte lika farligt som när jag liveade och öppnade den här. Men fortfarande lite täppt. Men jag känner ingen direkt doft, den är jättehärlig och väldigt återfuktad. Den påminner mig väldigt mycket om någon, men jag vet inte riktigt vilken kräm som den påminner mig om. Den är väldigt så här slippery, alltså den är rik och härlig och så, inte dunderfet. Men den påminner mig liksom, den ger lite, ja, den ger ingen grit så, utan den är väldigt typ silikonig, alltså på ett bra sätt. Spännande, finns ju inte så mycket jag kan säga. Den är i plast, jävligt gullig och känns väldigt, väldigt bra. Sen ska jag öppna den här, för det första, hur jävla gulligt eller? Det är som en juicekartong, men det här är alltså P-Louise Bad Bitch Energy Winter Spice. Och det är alltså lip conditioner och en lip oil. Och jag tänkte att jag skulle ta på lip conditioner som typ ett preppande steg. Alltså de här är så gulliga. För er som inte vet vad P-Louise är så är det ett brittiskt sminkmärke. Och ja, väldigt roligt. Okej, alltså förlåt men hur jävla gullig kartong då. Kartongen åt sidan så är det alltså två stycken fullstorlekar här i. Det är en lip conditioner och en läppolja. Och jag kommer kanske testa läppoljan lite senare. Men nu håller vi på preppar. Så nu förbereder vi. Åh! Kolla! Om det är som en liten, ni vet, charm som man kan hänga på typ sin handväska och så. Lägg av. Okej, det här smakar så gott. Och det luktar så gott. Konsistensen känns också bra. På ett läppbalsam. Jag undrar vad Winter Kiss är. Den känns lite äpplig typ. Det står Winter Spice. Men jag tycker typ att den påminner mig lite om äpple. Alltså gud, det här är så gulligt. Allt P-Louise gör är så jävla gulligt alltså. Vi fick lite olika ögonskuggspaletter i den här adventskalendern. Men jag måste ha testa den stora tror jag. Om jag gillar den här så kommer jag kanske behålla de små också. Annars kommer någon av er få dem sen. Men kolla bara. Det här är ju en dröm. Men jag säger samma sak som jag sa när jag öppnade den här på live. Att det är väldigt, väldigt mycket av same same här. Du hade kunnat göra nästan lika många looks av typ hälften av de här skuggorna. Men de är ju såklart jättefina ändå. Den här ska vi alltså använda. Jag ska bara öppna penslarna också. Det här står alltså The Perfect Blend Recipe Book Brush Set. Och det ska vara allting som vi behöver tror jag i den här lilla lådan. Egentligen hade jag velat tvätta de här innan jag använde dem. Men it is what it is. Det är en lite mindre snedskuren. En mindre buffing brush. Den här tror jag på. Och sen är det en fluffig typ rougepensel. En kabuki brush till krämprodukter. Och en liten. Den här skulle vara perfekt i ögonskuggsbas eller under ögonen. Till ögonen så är det en blending brush, en mindre blending brush, en platt, en pencil brush och en
rak. Väldigt bra mix utav produkter. Vi kommer definitivt använda de här i dagens video till alla steg. Men nu applicerar vi på ögonskuggsbasen så vi kan testa ögonskuggan såklart. Jag har P. Louise ögonskuggsbas. Ni som har varit med här länge vet att jag absolut älskar den och har gjort alltid. Men jag föredrar Glossgods variant. Och även om jag har P. Louise här så tänker jag använda min Glossgods. Det här är That Base ifrån Glossgods. Jag har i färgen nummer 3. Åh, jag tog den som locket har pippat av på nu ni. Men jag lägger ut lite. Jag har råkat ta bort den här lilla applikatorn. Ska vi se om det räcker. Och sen kommer jag då jobba ut med den här. Och det är F42. Ja, och den här är tvärbra till det här kan jag säga. P. Louise Eyeshadow Base och Glossgods är väldigt väldigt lika. Så har du testat den ena så har du testat den andra. De är så pass lika. Skillnaden och varför jag då föredrar Glossgods. För det första så är färg nummer 3 i Glossgods den perfekta matchen för mig. Alltså det här är precis så som jag vill ha min ögonskuggsbas. Och sen är det så att jag tycker att P. Louise, när den väl torkar ner så kan den torka ner lite lite fläckigt ibland. Och det var ingenting som jag någonsin tänkte på förrän jag testade och hjälpte till och ta fram den här hos Glossgods. Jag får aldrig något fläckigt resultat och jag kan alltid använda den här oavsett hur torr eller oljig är. Inklusive när jag har sminkat mina oljiga kompisar så kan jag alltid få den här funka. Och P. Louise funkar inte alltid. Så jag älskar helt enkelt bara Glossgods så här mycket mer än P. Louise. Men om ni ändå ska beställa till exempel från P. Louise så, och vill testa en sån här typ av primer, absolut, men jag föredrar ändå Glossgods. Absolut älskar penseln också. Den här är perfekt för det här. Bländar ut den så jämnt och fint. Alltså det är väldigt mycket same same här. Alltså det är inte tvär, alltså titta här, de här tre, de här ser lite annorlunda ut i pärnen. De här kommer se precis likadana ut på ögat, vilket jag inte tycker om. Jag tar E34 och sen går jag in i en av de mörkare. Jag tror att jag tar den här som heter Flower Power. Och sen börjar jag här ute. Jag vet inte om jag gillar den här penseln. Den är nog inte perfekt för det här ändamålet. Men jag har inte heller en annan pensel som jag skulle föredra till det här. Det jag saknar i brushkittet är liksom en platt och fluffig pensel som ni vet att jag gillar. Tänk Sigma E25, tänk någon av de andra ni vet som jag alltid använder. Ni vet som är platta och fluffiga. Den här är liksom lite för flimsig så den är inte perfekt att packa på skugga med. Och det är inte heller tänkt att det ska vara så. Men jag har liksom inte så mycket av ett alternativ. Den platta penseln vill jag använda till skimmer och så. Och inte till de matta. Men jävlar vad mycket pigment på ögonskuggan alltså. Jag testar direkt att gå in med den lite större fluffiga. Och den är lite för hård skulle jag säga mot en preferens. Den här heter E38. Jag bara fortsätter. Den här ögonskuggan ser väldigt lila ut på mig. Det är ju för sig fint men den slår väldigt lila på mig. Jag tar E37 bara för att maska ut. Jag tänker att jag gör kanske ett half cut crease. Så jag hjälper till eftersom jag inte gillade de där penseln så bra. Så mappar jag bara lite ut så jag kan packa på någon gång. Jag tycker att de andra är inte vad jag gillar att använda. Och penslar är så himla mycket personlig preferens. De är väldigt mjuka och kvaliteten känns väldigt bra. Men jag älskar bara inte färgerna eller formerna som de har valt. Jag bara mappar ut ungefär vad jag vill ha. Cut creaset då. Om jag hade tittat på den här paletten och jag är duktig på färglära så hade jag aldrig gissat att det fanns en lila här i. Men den här är full on lila på mig. Inte alls vibe men som jag tänkte. Passar ju fett bra till min klänning och till mitt hår och så. Men det var inte det jag gick till liksom. Jag tror sen att jag tar Jingle Bells som är lite varmare brun, ljus mellanbrun liksom, på samma lilla pensel. Och den kommer jag lägga precis liksom på kanten här, på skuggan och precis över och blända ut den tillsammans. De är extremt pigmenterade och det tror jag är lite svårjobbat för en del människor. Jag vet ju att P. Louise jobbar på det här sättet väldigt mycket. Men jag tror att om man inte är väldigt van att använda ögonskugga så kommer man att bli tokig på hur pigmenterade de är. De här är så pigmenterade att det ser väldigt väldigt smutsigt ut ska jag säga. Tills man liksom är klar. Jag känner också att jag behöver direkt komplettera med en sån här stor fluffig pensel som verkligen är fluffig. Det här är en från Smashbox som jag tycker om. Jag hade hellre haft en utav typ Sigma E40 eller du vet någonting. Flares Rounded till exempel. Men jag har inte de här nu för att de är smutsiga.
och jag bara går fram och tillbaka, då kommer det här att bli, gå betydligt fortare än den där lilla, lite hårdare penseln liksom. Ja, ni, jag vet inte vad jag tycker om det här faktiskt. Men ibland så blir det bara sån här looks, bara, du vet, det kommer bara bli bra i slutet. Jag hoppas att skimrarna är lite mer lättjobbade, för att då kommer det att rädda upp looken liksom. Jag tänker också att jag kanske tycker att det här blev lite, det blev lite för lila tonat, det är väldigt fint mitt hår. Men jag hade mig en vision av någonting väldigt varmt, och så blir det lite lila som är lite mer kallt, och jag förstår ingenting. Och nu när jag är så himla röd, så jävla varmt här nere. Jag vet, polotröja och stickat. Men jag avslutar i alla fall också med typ så här chefskiss i någon sån här lite ljusare beige grej över hela den fluffiga penseln, och bara längst upp för att få en sista dimension på looken. Det ändrar egentligen inte så färgen så himla mycket, men det gör att det ser mer välbländat ut. Och den här kan gå ganska långt upp, för den är så himla himla ljus. Den är typ som min hudton eller runt omkring, och det gör också att hela looken ser mycket mjukare ut. Och sen får ni inte glömma bort att vi ska skära ut cut-creaset. Vi börjar där och ser vart det kommer landa. Jag tar lite ögonskuggsbas, samma som jag använder på locket såklart, på min hand, och sen så tar jag den platta penseln. Och den här har ju då höga förväntningar att den här kommer vara bäst i cut crease, eftersom P. Louise, hela märket är liksom cut crease Benosa. Fick hela sin fame under liksom 2016, ni vet, svin mycket ögonsmink era. Och den här penseln gillar jag, kan säga direkt. Och den här heter då E36. Den här gillar jag omedelbart. Superenkel att göra cut crease med. Och jag vet att kanske cut crease ser lite ute, men jag älskar det. Jag tycker också att det är så smickrande på min ögonform. Ta bort överflödet av penseln, och sen så tar jag också bort lite överflöd av det som är på locket. Jag bländar liksom ut själva krämdelen. Akta så att man inte förstör kanterna, för att jag vill inte ha massa överbliven liksom ögonskuggsbas, varken under ögonskuggan eller här uppe på, för då kommer det bara lägga sig efter en stund, ni vet, i fina linjer. Det är nästan alltid, om man inte använder fel produkt, så är det nästan alltid att man har för mycket av produkten. Produkten är inte gjord för att ha så länge liksom, eller förlåt, så tjockt lager. Sen brukar jag alltid bara ta fingret och blända kanten. Har man väldigt långa naglar eller inte vill eller kan använda fingret, så kan man också ta penseln. Jag bara tycker att, jag ska bara ta ner den där lite. Jag bara tycker att det går allra snabbast. Och det här är inte heller, it's not that deep. Jag bara hjälper till så att övergången mellan den matta skuggan och det skimriga kommer att bli perfekt. Och nu vet ju jag också då att de här skimrarna är sjukt intensiva, så det behöver inte vara helt perfekt. Okej, jag vill använda två skimmer. Jag kan säga direkt att jag tror att jag vill ha Oh Snap längst in. Oj, vad de här är krämiga. De här är så krämiga. Vet ni vad det negativa är med riktigt, riktigt krämiga skuggor? Det är att de antagligen inte kommer hålla så himla länge, för att fukten försvinner från skuggorna. Det som gör att de är krämiga. Och sen blir de torra och smuliga ganska kort därefter. Alltså det, ögonskuggor är ju absolut färskvara. Men, vad fina. Men en lite torrare ögonskugga, det är därför matta skuggor håller sig fina mycket längre till exempel. För de har ju givetvis mindre fukt i sig. Men alltså kolla den här skuggan, den här heter alltså Oh Snap. Oh Snapaloodle! Du är svinfin lilla snapiluri. Oj då. Nu la jag hela långt ut. Snälla hetsa lite till mig, Marietta. Vad ska jag använda sen då? One More Bite kanske, den har lite som lila i sig. Lite skimmer liksom. Jag bara vänder på penseln. De här är så krämiga. De bara, det känns typ som en krämskugga, även om det inte är det. Liksom kolla, jag har redan förstört, nej ni ser inte det, men jag har redan förstört hela pepparkaksfiguren. Okej, den här hade absolut noll lila istället på ögat. Jo, kanske glittret lite. Ja, men den är inte ful hörni. Den är hella fin. Jag kan säga att de här är också sinnessjukt pigmenterade, så ser ni. Jag bländar ihop dem lite givetvis, så att det blir en mjuk kant emellan dem. Men alltså kolla på de här skimrarna. Sickening. R.I.P. I'm dead. Died dead. RIP. Okej. Okay. Som vet, ni vet. Det är bara kolla. It is beautiful. It's giving very much... It's giving very much av 2016. Jag tar lite nu utav den här mörka skuggan då och går in i det skimriga. Man kan också ta tvärtom, att man tar lite, om man vill ha mer skimmer så kan du bara dra ut det skimriga lite. Det är bara för att det ska bli en
jävligt fräsch övergång. Och det behöver man göra med väldigt lätt hand. Behöver inte, it's not that deep. Shit vad fin, superfin palett. Akta er om ni är rädd för extremt pigmenterade ögonskuggor. Jag har ju testat en hel del ifrån P. Louise, så att jag är inte chockad över att de här är så pigmenterade. Det är verkligen P. Louise grej. Jag älskar också hur färgerna kom liksom ihop. Men som sagt, väldigt, väldigt pigmenterade. Så det ska ju it's not for the faint of heart, om vi säger så. Jag har, nu ska vi se här nu då. Jag ska bara lägga ögonskuggspaletten underst här, så att jag kan fortsätta gräva på min berg. Jag kan också säga att jag tycker ärligt talat att ögonskuggspenseln är a little bit of a skip. Jag kommer använda den sista penselbrushen när jag ska lägga ögonskugga under. Men den enda som jag egentligen älskar är den platta. Den var riktigt trevlig. De andra är väldigt mediokra. Jag hade använt de som jag gillar, ni vet, Flare, Sigma, hiccup och så, alla gånger över de här. Det jag har mer på ögonen då är ögonskuggs palett, tänkte jag säga. Det är inte det jag menar, det är fransar. Och jag orkar inte sätta på mig fransar på video, för det är ingen som bryr sig. Så jag tänker att jag ska sätta på det. Det här är alltså Wispy Workshop. Och jag tror att jag ska använda de här som är i mitten, tror jag. Oj vad fina. Det här är ju egentligen mer av en frans som jag använder idag. Men jag har ganska mycket och jag har ganska mörkt ögonsmink på mig. Så att jag tror att jag ska ta den här i mitten, och de känns väldigt, väldigt mjuka. Så jag poppar på dem. Och sen så ska vi testa alla basgrejer. Har jag förberett huden? Det är egentligen bronsen nästa steg, ja. Så jag tar också på mig foundation då, när jag ändå tar en liten breather. Sen har vi alla stegen förutom bronzer, concealer då. Okej, foundation, puder och concealer är på. Och jag gjorde också klart ögonen, bara med samma skugga jag hade där uppe där nere. Älskar för övrigt ögonlucken. Very 2016 and I like it. Jag testade den här penseln och den här penseln. Det här är, den stora är F39 och den lilla är F43. Den stora kabuki-borsten som är till för foundation gillar jag inte. Den är alldeles för mjuk. Så den suger in jättemycket foundation. Och den lämnar också huden lite streaky, så jag var tvungen att gå över med en svamp efteråt. Den här däremot är allt jag älskar. Jag älskar den här typen av pensel. Det här är perfekt för krämprodukter, contour, concealer, allting sådär. Du kommer åt perfekt, den är lite domad, den är perfekt längd, perfekt mjukhet. Skulle också passa alldeles utmärkt till krämprodukter om man till exempel vill köra contour med en liten pensel och sådär. Hade jag jobbat som makeupartist mer idag än vad jag gör, då hade jag använt den här varje dag i mitt kit, tror jag. Älskar denna. Jag har ju då en hel del produkter kvar. Vi har highlighterpalett, vi har bronzerpalett, vi har två stycken rougepaletter. Och vi har flytande rouge, vi har flytande highlighter. Jag kan ju givetvis inte använda allting i den här videon. Och jag tror faktiskt att jag ska hålla mig till de här paletterna. Just för att jag tyckte att de var så gulliga. Och när jag liveade och öppnade de här så var det så sjukt många som tyckte att de här var fina. Så jag tänkte att vi använder de här. Och så här ser bronzerpaletten ut. Hej då lilla pappret. Så här ser bronzerpaletten ut. Och det här är typ perfektion när det kommer till bronzerpalett. Vi har verkligen något för den allra ljusaste och nästan allra mörkaste. Jag hade velat ha en till mörk, men det är ett jävligt bra försök. Jag hoppas att formulan är fin på den här. Har jag någon bra? Jag hade velat ha en större pensel. Det här är liksom de två penslarna som jag har. De här kan jag använda till rouge och highlight. Jag vill ha en större pensel. Inte nödvändigtvis egentligen en så här stor, men i alla fall någonting sånt här hade varit nice. Men nu tar jag den här stora fluffiga och jag kommer blanda den. Först kommer jag se hur den allra ljusaste ser ut på mig. Okej, jag ska använda den allra ljusaste. Jävlar vad pigmenterad. Jag tänkte att det finns inte en chans att den här är dunderpigmenterad, för att den är så jävla ljus också. Så även om den är pigmenterad, förstår ni, så kommer den, alltså den här är perfekt. Den här färgen är perfekt. Det tråkiga bara då, jag som är så hella pale, jag kommer aldrig kunna använda de här andra. Med det sagt, om du är en person ett som antingen kanske brun utan sola mycket. Jag är brun utan solar också, men inte så mycket. Men om du är en person som brun utan sola mycket, eller vad heter det? Jag vet inte vad jag skulle säga, men om du brun utan solar mycket, eller typ så här använder mycket bruna neutrala skuggor på ögonen, så man kan multianvända den här, så låter det vara bra. Men kolla bara vilken färg, eller? Och kom ihåg att jag gillar att lägga också lite bronzer i resten av ansiktet.
så att man får en, alltså jag har typ ingen produkt på den här, men de bara bländar ut den här över hela ansiktet så att det verkligen ser ut som att man är i solen, för du får inte sol riktigt jämnt över ansiktet liksom. Men fokusera givetvis på alla ställen där solen slår naturligt. Alltså wow! Den här bronsen är så jävla fin. Undrar om det här är P. Louise, alltså om de har de här i singel, alltså ordinarie, förstår ni? Jag tror ju det, de kan inte ha tagit fram alla dessa paletter och alla dessa produkter helt nya för den här kalendern liksom. Utan jag tror att mycket är deras formula som de sen bara har gjort speciella liksom. Wow, kolla. Perfekt matt också. Superfin och jättefräsch matt utan att liksom se helt död ut. Älskar den här kartongen. Slänger vi åt helskotta. Det är ju då två stycken paletter. Och jag kommer ändå inte ihåg vilken det är, men jag tänkte ju då att jag skulle använda, nu ska vi se här, den som var lite kallare. Det är den här. Det här är då en utav ögonskugga, eller en utav rouge-paletterna. Och det är också en som är väldigt väldigt varm. Men jag tänker ta den här då, och jag tänker använda den snedskurna penseln till rouge. Och den här heter F40. Jävligt trevlig. Jag tror att jag kommer ta den här och den här och mixa. Slår av, för den här är pigmenterade alltså. Oj vad fin. Lägg ägg. Om ni märker varför det börjar låta fläkt, så är det för att jag har startat den nu och dragit upp armarna, annars kommer jag få värmeslag här. Kolla skillnad på mina sidor nu. Aj. Oj oj oj. P. Louise, alltså jag måste börja använda P. Louise mer. Ett tag så gjorde jag så mycket, du vet jag testade så mycket P. Louise och så, men det har liksom inte blivit av efter Brexit, eftersom det är tull och så när man handlar från P. Louise. Det måste man vara beredd på. Och wow. Med det sagt så har jag också beställt Mikaela, nej men vänta, vet ni vem Mikaela är? Eller är det klart att ni vet? Det är ju världens största, jag bara slänger henne runt omkring. Ni tänker, vad är hon, går hon på? Men Mikaela är en utav världens, om inte världens största skönhetstiktokare. Och hon har släppt en kollektion, en blå kollektion tillsammans med P. Louise. Och jag har givetvis köpt hela den kollektionen, förutom penslarna, för att jag orkar inte testa med penslar, säger jag, och testa nya penslar. Men kolla den här blushen, eller döda mig nu. Ljuvlig! Jag kommer behålla båda, även den här som jag inte testade nu. Så jävla fin. Highlighterpaletten heter Bake Your Move. Och kolla bara. Ah! Died dead. R.I.P. me. Allt det där. F41 tar vi, och jag tror att jag tänker ta, ska bara se, jag tror att jag tänker ta den champagne färgade. Åh, jävlar. Mm. Som sagt, P. Louise är 100% kvar i 2016. Och det är jag med. Om jag hade fått välja så skulle jag gå i sån här full glam till affären. Alltså kolla bara. Jag ska ta på toppen av penseln, ni ser att den är lite så här. Så kommer jag ta den allra ljusaste. Och inte på hela penseln. Och sen så kommer jag lägga den precis på min högsta punkt. Alltså här. Precis här. Jag ska säga dock att den här är inte speciellt ljus, för den har en reflektion som är ganska mörk. Jag gillade den första bäst. Jag blandar ihop dem lite. Örger lite på dubbelhakan och lite här och lite. Herregud, oj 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 oj. Snälla. Va? Snälla, säger jag. Det är så fint. Innan vi gör läpparna hörni, så vill jag bara prata om parfymen. Den här har jag använt i 2 dagar sedan jag öppnade. Alltså när jag spelade in den här så är det 2 dagar sedan jag liveade. Och den kommer typ om en vecka på kanalen. Men jag har använt den här i 2 dagar. Det här är alltså deras I Still Believe A Spray of Magic Body Mist. Det ser ut som en parfym, men det är alltså en body mist. Och när jag liveade, så kunde jag var fortfarande så himla täppt i näsan att jag kunde typ inte känna någon doft. Men alltså den här luktar så gott. Jag har fortfarande inte alls tittat på vad noterna på den här är. Jag kan se ifall jag kan hitta det. Men jag vet liksom inte vad noterna är alls. Vad heter den då? I Still Believe. Men alltså den luktar så himla gott. Okej, jag kunde inte hitta den överhuvudtaget. Jag vill också bara säga nu, för att jag tittade efter min orderbekräftelse på den här kalendern. Och vi pratade i liven att jag betalade 200 pund, men jag betalade faktiskt 230. För den kostade 210 pund hela kalendern. Och sen kostade det 20 pund i frakt. Och sen betalade det 1000 kronor till i
tull. Så det är ganska mycket pengar för den här kalendern. Med det sagt, jag ångrar mig ingenting, men ja, det är det. Nu kör vi läpparna. Alltså det här var en av de sakerna under liven som jag bara, what is this? Och det är alltså ett litet, det ska jag se. Det är alltså ett helt kit med läpppennor. Ni kommer ju fan skita ner er nu. Okej, gör inte det, men ni fattar. Det är, så här ser läpppennorna ut i färgerna. Den heter Sugar Coated, Bake My Biscuit, You're Yummy, Treat Week, Luscious, Love och Truly någonting. Truly Scrumptious, vilket jävla svårt ord. Och de är så himla fina, men jag ska ju såklart vara en basic bitch. För nu har jag så jävla mycket got going on i det här. Så jag kommer ta den här läpparna som heter Sugar Coated, tror jag. Den är väldigt ljus dock. Okej, jag kör ändå. Väldigt neutral, nästan lite varm. Beige. Brun. Jag gillar ju då verkligen träpennor. Formulan är riktigt mjuk och härlig. Men den här färgen var nog fan lite ljus. Jag ska nog ha en lite mörkare ändå. Jag tar den här som heter... Eller den här. Se. Den här heter Precious Love. Ja. Ah. Jag kör den här bara rakt på. Jag älskar ju då träpennor. För att de är lite vaxigare än gelpennor. Och sitter lite bättre på oss som har ganska mycket fina linjer i läpparna. Och ja, jag har väldigt mycket fina linjer. De syns inte jättemycket än, men de kommer bli djupare med tiden. Och det är för att jag är så himla torr. Och har också haft väldigt mycket eksem runt mina läppar när jag växte upp. Älskar, nu har jag ju blandat med två färgerna. Formulan känns skitbra och den här färgen är riktigt, riktigt fin. Nu ska jag se då vad vi ska göra med resten av läppen. Det som var som jag saknade den här paletten är att jag hellre hade haft läppstift än en läpppalett. Cause I'm not a big fan of lip palettes. Alltså jag tycker att det är jobbigt. Jag kan inte heller fylla på under dagen och så. Men det här är alltså on the lips, a moment on the lips. Och den är väldigt, väldigt neutral. Men jag ska ge den ett ärligt försök och jag tar ju då den här lilla läpppennan som, eller penseln som är med. Och jag tror att jag börjar faktiskt med typ den här. Väldigt pigmenterad. Jag börjar med den här i ytterkant. Jag tar en liten bomullsgrej och torkar av penseln lite grann. Väldigt fin färg och sen så tar jag en ljusare. Jag tror att jag tar en ljusbruna. Kanske lite utav den här rosa. För jag gillar ändå lite mer av den rosa tonen. Jag lägger den i mitten utav läppen. Bländar ihop. Jag biter av lite lite grann. Så att det inte bara är massa läppstift som jag sen kommer att smeta ut. Och sen så tar jag alltid läppennan en gång till. Och liksom bara se till att den är jämn och... Och där har ni den läppen. Älskade läpppennorna. Jag vet inte riktigt vad jag känner för läpppaletten. För att den är väldigt, väldigt krämig. Alltså, det här är inte en long lasting formula. Alltså, den kommer inte sitta på mig hela dagen. Och då blir det definitivt svårt att återapplicera. Mitt bästa tips för övrigt om ni använder en läpppalett, det är att skaffa en sån här pensel vid sidan om som har en liten kork på sig, det finns att köpa. Och sen så liksom laddar man den med massa läppprodukt innan man går och sätter man på locket. Men då måste man också hålla den väldigt hygienisk och bra så att det inte blir äckligt liksom. Jag hade egentligen en läppprodukt till, alltså lipgloss. De är så fina, undrar om jag ska smacka på lite av den med eller. Det här var liksom ett två gloss i ett och det är... Lipgloss duo i Dripping and Dazzle. Och kolla på de här. Nej, vet du vad, jag tror att jag sparar dem för att jag gillar verkligen den här läppen. Jag tycker att it's a show on itself. Verkligen. Är jag färdig då? På allt jag tänkte testa den här videon. Jag tror det. Låt mig bara wrap upp det då. Här har ni då min färdiga look med sminket ifrån Pil & Is adventskalender. Jävligt rolig kalender måste jag säga. Det är ju mer i den här kalendern än det som jag har visat upp. Och det är verkligen en av de bästa. Det är också en av de dyraste. Hade det varit så att tullen inte hade
är varit så hög. Alltså risk på risk, du vet, det är moms, det är avgifter. Det har egentligen, det heter ju inte bara, det är inte bara tull liksom, utan det är ju hela grejen. Hade den där 1000-lappen inte varit med, så hade jag definitivt sagt att ni borde köpa den, för det är värt det. Men i år är den slut, då tänker jag framförallt till kommande år. Men om ni är sugna på väldigt, väldigt trevlig färgglad kosmetik med lite mer så här tungt smink som det här är, tycker jag, which I love, då tycker jag definitivt att ni ska kika på Pillowies. Det är lite ups and downs, men det är verkligen mycket personlig preferens. Kvaliteten är jättefin och har aldrig varit någonting annat än positivt överraskad utav Pillowies. Så jag hoppas att ni gillade den här videon. Jag vill jättegärna höra alla era tankar nedanför i kommentarsfältet. Glöm inte bort att också lämna en tumme upp om ni gillar den här videon. Så hoppas jag att vi syns väldigt, väldigt snart. Tack för att ni tittade idag, som sagt, så hörs vi snart. Mm.